Men ska vi dra till något ställe eller? Ja. Andreas! Vad? Nu ser du mig. Nu nej, ser du mig inte! Nej, jag måste vända mig av. Nej, någon sekund bara. Vi åker till... Jag ska docka mig på Marcus först. Till den planeten. Den värsta krockade. Kom igen! Missa inte! Ja, men hur svårt ska det vara att träffa docknings... Så. Nu åker vi. Ser ni vart jag pekar? Varför kom det lite där uppe då? Ja, åk den. Åk den blåa den. Den blåa. Okej. Okay. Ja, jag kommer sitta här va. Andreas skepp ser så lockande ut. Ja, man vill bara skjuta så. Bara när han åker precis framför man bara plung. Jo. Fast jag tror inte jag kan göra så mycket skada med mina missiler på hans. Jag tror fan du drainar dem alltså. Drainar ditt skepp? Jag tror inte. Går det ner någonting? Nej, går det ner någonting? Inte. Nej, men testa att skjuta en missil. Ja, akta bara så inte vi får träffa då. Ja, jag måste köra mig igenom så. Den drainar så himla långsamt. Varför kan jag inte skjuta missilen? Mm. Nej, jag kan inte skjuta missilen. Kanske det bara är bra ifall du inte kan det när du dockar. Men jag kunde göra det förut ju. Vad är Andreas någonstans? Jag är alltid bakom, jag bara testar att skjuta med lite missiler på. Men använder jag cloaking så kommer du... Ja, nu sköt jag missilen. Nu såg du att jag sköt. Den slösar ström väldigt, väldigt långsamt. Så om jag bara... Whoop, där har laddat upp det. Bara släpper knappen en halv sekund liksom så har laddat upp det. Så det är inte så stor skillnad. Sektor 8 kom minus 5 eller någonting var det då? Ja, shit, vi är på undersidan, vi måste upp. Shit, jag råkar... Akta er förresten, om ni går in på menyn i options grejer och sen går ut därifrån. Då skjuter man alltid när man går tillbaka på den knappen. Oh, snövning, ja. Nu ska vi gå och besöka här. Jag dockar av. Men du behöver inte göra en, jag kan ju landa innan. Snöbilar. Vad är det här för ställe? Måste vi kolla från kanten. Shit, bang. Vänta. Jag tror att ska vi gå vuxen där mellan där nere? Bland så här ravinerna. Okej, okay, här är någonstans ska vi docka. Lucka på den. Okej, okay. Ens... jag landar. Nej! Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen! Ja. Klarar den? Den klarar sig. Ska jag hoppa av eller? Ja, okej. Okay. Fan, vi är en gravitation där. Jag trodde inte jag skulle komma upp. Fast kan ni komma upp ens nu? Ja då, fan, vi är någon jävla thrusters. Så att om du inte skulle kunna komma upp, då kommer jag ändå kunna komma upp. Shit, jag trodde jag kan hoppa upp till min dörr sen. När jag ska upp till. Men du bara bygga lite block under. Ja. Jag har typ 2000 stenar på mig. Det är ditt rymdskepp som darrar lite. Ja, jag har inte parkerat det så jävla bra egentligen. Jag tänkte parkera på lite på kanten där, fast jag... Vilket ligger konstigt där. Den var ju på kanten när jag låg i. Ja, vad kan man göra? Ingenting. Nej, typ det. Ska vi dra ifrån? Jag kan mina bättre i min skepp också. Jag tusen gånger bättre i mining i skeppet. Ja, men det darrar väl. Ja, vad fan. Ja, vad docka den. Yes, jag hann docka. Okej. Okay. Vågar jag ens hoppa av här? Wow, vad händer? Flyger du? Ja. Jag är inne i din nu. Är du inne i min? Ja.
Vad gör du inne? Jag öppnar dörren för att hoppa ut och så kommer du och flyger iväg. Men det är ju ingenting, du kan stå där inne om du skulle. Ja, men jag vill se ut. Men öppna en dörr då. Okej. Kan jag ens komma upp till mitt chef här nu? Nej, det kan jag inte. Nej, men jag är stilla nu så att du kan hoppa upp där. Hur ska jag komma ens upp till mitt chef? Ja, du kan ju antingen bara bygga lite under dig. Så. Fast jag kanske ska stänga din dörr först också. Spräng den här skitplaneten. Okej. Okay. Nej. Kan du skjuta på Margits skepp därifrån? Nej. Det är faktiskt bra det. Ja. Det är min. Spräng den här skiten. Jag tror att du jag vet inte. Det gör ingenting. Jag minar Iron. Nej. Ja, vi lämnar ju våra efterlämningar. Ja, jag hatar den här planeten. När vi ska landa någonstans så bara spränger vi upp det så att vi kan landa bättre. Fast vi men... borde docka de här i en stor så här, dockningsställe. Nu kan jag ta grejer. Måla. Alltså jag har inte lika lång range min. Så måste det vara så här. Egentligen ska du ha flera sådana kanoner med Mark 2. Nej, jag tycker det går att ha en skitstark. Akta nu, jag ska spränga lite mer missiler alltså. Varför? Vi drar ifrån. Vänta, jag kan kolla navigatorn. Okej. Vi kanske har så här någonting i närheten. Jag drar mot första 000 blir det väl? Något sånt här. Nej, det är väl där man börjar eller någonting. Måste den dra sig dit ifrån? Man... Vad drar du? Nej, den drar, om jag trycker på C, då måste den dra sig dit innan man kan dra sig. Andreas, jag känner bara för att skjuta på det snart. Jag heter det. By the way, Jakob, du borde sätta en cockpit på ditt skepp också så att när du är dockad så kan du se ovanför. Ja, du menar så. Borde du fixa? Ja. Du drar till... vad fan gör du? Mitt skepp är så jävla kraftigt. Den här ser bra ut. Den här. Ser ni? Ja, den är. Den här. Du menar någonstans dit bort? Ta fram en dockningsstråle, eller Marcus? Så bara tar du och snurrar så mycket av hela skärmen du kan åt typ vänster. Eller så, oj, du kan se dockningsstrålen ofta. Eller har du lyssnat automatiskt? Ska vi till den sektorn där nere, eller? 6, 4, minus 10. Nej, vi ska alla till den blåa planeten. Nej, det är den, men vi ska till den blåa planeten. Ja. Om ni snurrar ert sikte bara så mycket, en stor cirkel, typ clockwise, typ, så snurrar man anti-clockwise. Så man snurrar. Om man gör det mycket så börjar man snurra för så mycket. Okej. Okay. Jag har med så. Ja, det märkte jag. På det sak, control. Men control är mycket lättare. Egentligen kan man bygga ett skepp i massa delar som man kan ta loss på, ta loss ju. Ja. Det kan bli ett skepp som är en eget spräng. Så att man bara har massa delar på ett skepp så här. Så... För på något sätt påverkar du min energi på skeppet. Ja, jag har bara halva energin hela tiden när jag dockar. Så det blir negativ energi på ditt skepp. Wow, vilket smalt lager. Jävlar, och så vad fan är det? Is under någonting där? Jag måste bara rotera rätt. De spelar ju. Ja, du menar så. Du vill ha så här värdelös ut som vi gjorde i första grejen. Ja, just det. Jag vill ha bara skit, eller? Vad gör du? Jag vill bara flyga med sig, eller? Jakob, eller? Ja, det är Jakob. Ja, det är mina missiler. Så jävla kraftfulla för ett sånt litet skepp. Precis så. Oh my, kommer du ihåg om man så här, var så jobbigt att
Så jag tar av såna blinkande grejer. Eller de här isbitarna som lyser. Ja, just det. Nu målar de av dem lika blättar normalt. Jag måste framför dig. Jag får ju till närheten av mig. Okej, jag får använda min savage-computer. Först ska vi landa. Sen bara... Varför gör du inte landningsstör något? Finns det inte det? Jag tar lite sån här. Du är ju lätt som helst. Det ser så roligt ut när Andreas, ingen av dem har landningsstör eller någonting. Han bara glider så här på marken. Akta, han spränger nu där. Boom. Så att inte Andreas. Jag ska ut här. Hej då, suckers. Så fastnade du. Oh, den kom du precis ner. Det känns som jag kommer inte att köra lite. Nej, du kom precis. Ja, ah, vi ska också ner. Uh-oh. Ja, vilket du. Ah, fan. Okej. Okay. Kanske min partner. Så. Vad fan, jag har typ fastnat annat håll här. Vad fan? Var är ni? Vi är här. Jävlar vilken... Ja, som en sida. Kan du glömma den här? Fan, vad är det lite gött när du bara skjuter som fan. Ja, förlåt, dina var... Men det låter bara... Det är bara för att du har mycket mindre av dem. Är det så mer man har som mäktigare låter det? Ja, jag tror det. Det låter väl som mäktigare. Jag skjuter ju många som helst också. Men det kanske är damage eller någonting. Eller så kanske det är beroende på hur stort skeppet är. Kanske. Jag hör det från dig liksom, jag kan inte höra det själv. Hej. Ser du inte att jag ska hej? Nej. Fuck you. Fuck you too. Fuck you. Fuck you. Okay, ska vi dra och möta lite pirater eller? Ja, men det finns inga pirater. Nej, jag vet bara Jakob sitter om hela tiden. Ja, Jakob hittar en pirat då. Han kan åka med, åka med sitt lilla skepp och locka ut pirater till oss. Men... Det finns en station i närheten, vi åkte den. Ja, vi måste, jag är ju fan fattig som fan. Jag måste ju mina lite. Vi letar efter stationer då. Ja, det finns en här, vänta. Vart är den? Vänta, vart är den? Här var den. Okej. Okay. Vi åker igenom det här hålet här. Yeah. Vi åker bara typ 5, 4, 10 och åker det istället. Ja, men vi ska ju till lockningsstationen. Åh shit, vi krockar igen sån. Vad gör ni? Vi krockar igen en liten grej. Var fan är du nu? Här borta. Ja, men vad är här borta? Ja. Men ser inte vi inte. Kartan är uppe så ser vi han. Vet du vad är han? Ja, F om jag bara. Eller så här. Ja, är du åt det här hållet? Var är ni? Jag ser ju på kartan en blå plupp där. Så vi ser, vad är du? Eller är det den blå planeten som vi ser? Han har åkt förbi mig, va? Nej, jag tror inte. Är ni där borta? Vad fan är ni där? Ja, vad fan är du? Här ser du inte min stråle över er. Nej. Kör den precis framför oss så ser du. Det är alldeles ovanför er. Eller under er blir det. Ja, ah, där! Okej. Okay. Ja, jag var tvungen att gå ut i build mode för att kunna se dig. Du vet, vi kan hålla in höger skift. Då ska du så här kolla runt dig i den cockpiten du sitter i. Höger skift? Ja. Men fan vad jobbigt. Men så här fungerar inte eller så blir det bra. Nej, det är så det är va. Vad för menar du? Och hög control var det jag drog in också. Alltså siktet i mitten hela... Fan, jag var uppe och ner på väg sen. Hur kan jag alltid lyckas med det? Vänta, vad är...
Marcus? Ja? Jag är inne i ditt skepp nu. Ja, jag tror fan det. Hur gör du det? Så jag kan styra det, ja. Men vadå, hur gjorde du det då? Jag trycker skift och så kommer jag... Vad är det så vi kan switcha platser, eller? Ja. Hur ni var... Sitter ni i olika cockpits bara, va? Vad gör ni? What the fuck? Jag ser vad jag själv funkar, typ. Ja, oh my god! Jag ser det ju som att jag styr. Fast jag styr inte. Vadå, vad har ni gjort? Jakob styr mitt skepp. Från sitt. Nej, men nu har jag tagit loss mitt. Så jag fattar inte varför jag kan styra dit fortfarande. Vadå, du tagit loss? Det sitter ju kvar. Gör det? Ja, det gör det. Ja. Så, nu hoppar jag ut ur dit. Ja, nu kan jag styra. Wow! Vad händer med mig? Jag flög ut! Jag vill ha min på mitt skepp. Men vadå, hur kunde du komma in i mitt? Alltså, vad tryckte du på? Jag tryckte på, jag skulle säga, Andreas sa skift. Medan du var dockad? Ja. Ha. Men om vi dockar inne i den stationen där borta då, och trycker på skift? I station? Den du håller på att förstöra som fan. Jag kör. Man kan docka in i den. Eller jo, det kan man det. Vadå, hur då? Inne i de här dockningsstationerna. Eller? Men inne här typ, eller va? Ja, det är det jag tänkte att det kanske är. Nej, det är, man kan ju inte docka på sådana här. Det är bara så här övergivna stationer man ska. Ja. Okej, okay, men kan jag få åka in här och kolla om jag kan ta någonting? Ta lite plexiglas nu. Jag håller på att vänta, jag ska ändra min vinkel rakt fram så det är lättare att ta. För nu har jag liksom bra sikt. Okej, jag lägger till mitt skepp här så... Vad jobbigt, jag kan inte se vad jag tar liksom. Ja, jag ser ju ungefär. Fan, jag vill ha så här ben någonting man kan släppa ut på det här skeppet. Varför du släppa ut ben på folk? Eller hur kan man gå ner så här med skeppet? Var det typ C? Eller vad var det? Q. Q? Ja. Ja, ah, just det. Och det här går ju snabbare än att gå och hugga själv. Ha. Fan vad sega strålar vi hade i början då. Åh. Ja, det var tur att vi fick veta att man faktiskt kan sätta ihop dem så att det blir än mer kraftfullare, står det. Ja. Och att de inte ska ha så lite som möjligt utan mer är faktiskt bättre. Det sköna är väl att du slipper klicka med den där väl. Ja, och de tar ju bort mycket snabbare än om man skulle gjort själv. Nu ser jag strålen. What the fuck? Kommer den bara fram ibland? Ja. Du är en viss vinkel, man. Här, Marcus. Ser du mig? Nej. Ja, men här under ser du de där lysande. Under? Vänta, jag ska bara stanna och så kör vi build mode så att jag kan se vad du är någonstans. Där under. Ja, de här startarna. Här ser den. Active. Jaha, okej. Okay. Ja, men då går jag att ta en sån sen. Eller har du tagit alla? Nej, det finns kvar. Du bara ta det. Jag ska inte ha sådana för jag ser ingen användning för dem. De är ju snygga om det är det som är... Själva grejen endast. Jag håller på att ta det gråa bildmaterialet. Jag håller på att ta plexiglaset för att jag börjar bli fattig för att jag byggde det här stora rymdskeppet. Ja, jag har ju fan 3 miljoner snart. Jag tog också lite plexiglas med mycket på det sen. Hur mycket pengar har du? Vänta, förstör inte hissen nu bara för jag ska testa, hissen. Ja, gör det. Testa hissen. Så dör jag. Dog du? Nej, jag säger så dör jag när jag testar isen också. Jag menar så skjuter för att jag tror inte det är så bra att skjuta när jag håller på att halvresta. Jävlar, det funkar ju! Vad hände med, eller vad jag gjorde? Jag åker upp! Med rymdskeppet eller utan? Utan rymdskeppet, kör nu. Okej, okay, så man kan ha sådana i rymdskeppet och så kan man... Sitter man inne i skeppet då, eller vad? Eller då sitter man inne i själva hissen och åker upp, eller vad? Okej, okay, det kommer bara till en viss nivå, sen så är det något som blockar den.